vi prata mer om mysteriet kring Marilyn Monroe och hennes död, för den har faktiskt blivit aktuell på nytt i och med en Netflix-serie som släpps idag. The Mystery of Marilyn Monroe, The Unheard Tapes heter den. Och det här rör ju verkligen en av våra allra största Hollywood-stjärnor. Ja, så är det. Det är ju bara att konstatera att Marilyn Monroe är en av 1900-talets mest kända ikoner. Hon är extremt mytomspunnen. Och kanske är det ändå fotografierna av henne snarare än filmerna som håller den här myten levande. Marilyn Monroe, eller Norma Jean Baker, hon föddes den 1 juni 1926 i Los Angeles. Så här ser vi en bild från barndomen. Hon var skådespelerska, hon var modell och sångerska. Och under 1950-talet då blev hon ju också en sexsymbol för människor över hela världen. Hon spelade stora roller i bland annat filmer som Bus Stop, det var i Hetaste laget, och här också filmen Herrar föredrar blondiner. Den 19 maj 1962 då gjorde hon ett uppmärksammat framträdande när hon sjöng Happy Birthday för president John F. Kennedy under firandet av hans 45-årsdag. Och det här blev ju oerhört uppmärksammat. Men bara några månader senare, den 5 augusti 1962, då hittades Marilyn Monroe död i sitt hem. Dödsorsaken sägs vara en överdos av sömntabletter, men frågetecknen är fortfarande väldigt många. Dog hon verkligen av en överdos, eller tog hon livet av sig, eller blev hon till och med mördad? Och frågan är nu om vi kommer närmare det här svaret i den nya dokumentären på Netflix. Ja, och det ska vi prata mer om nu med kulturjournalisten Cissi Renström Surna. Först och främst, hur är dokumentären uppbyggd? Ja, men det här är ju det som är nytt i det här. Historien, och de som har följt Marilyn Monroe har ju hört den här historien ganska många gånger. Men det som är intressant här är att en författare som heter Anthony Summers, han skrev en bok som heter Goddess 1985. Och inför den boken gjorde han 600 intervjuer, bandade intervjuer. Och det är de som är liksom grunden, de här vittnesmålen är grunden i den här dokumentären. Och då har de löst att man hör rösterna på de som har intervjuats, men att man har liksom på ett ganska fiffigt sätt ändå satt bild till det med skådespelare som gör liksom mimar till intervjuerna. Mm. Det tycker jag är ganska elegant. Sen är det Marilyn Monroe själv intervjuer, hennes röst hör vi ofta, och sen så är det fantastiska bilder från Hollywood och de här fotorna på henne och sådär. Så att det är verkligen roligt att titta, eller intressant att titta på dokumentären. Låt oss kika på ett utdrag. Ja. After 20 years it's time to clear up this case once and for all. Monroe died from an overdose of sleeping pills. Speculation surrounding Monroe's death continues to this day. Was it a matter of taking too many pills? Was it a suicide? The charges Marilyn Monroe was murdered. And crazy conspiracy theories. Someone in the CIA killed Monroe. There's a mystery about the story. Sex and politics, the Kennedy brothers, the Cuban Revolution, question mark, question mark. Och hur gestaltas hennes liv i just den här dokumentären? Ja, den berättas ju från början, hennes olyckliga barndom med fosterhem och en mamma som inte kunde ta hand om sin lilla flicka. Och hon var ju väldigt olycklig och bodde på både fosterhem och barnhem. Och så gifte hon sig när hon var 16 år för att komma bort från allting. Och det höll ju inte. Och sen får man ju följa då hur hon upptäcktes, hur en fotograf fotade henne när hon jobbade på en ammunitionsfabrik. Och då skulle det vara, de här fotografierna skulle vara för att stärka moralen, för det var andra världskriget. Men man använde aldrig bilderna på Marilyn. Det var nog inte så moralstärkande, hon var liksom lite för häftig. Men sen så småningom så upptäcktes hon ju, hon blev fotomodell och sen små roller i Hollywood och sen då den här fantastiska genombrottet. Och sen så är hon ju en sexsymbol kan man säga för hela världen, och hur männen, lite villebråd är hon ju också. Och sen beundrades hon ju både av män och kvinnor faktiskt. Hon var ju enormt stor. Men sen ville hon ju, alltså de här filmerna hon gjorde, det är ju, hon spelar ofta lite sexig, ja, halvkorkad i alla fall, blondin. Och hon ville ju bort från det. Hon ville bli seriös. Hon tog teaterlektioner hela sitt liv. Hon ville liksom komma ur den här typecastingen. Samtidigt som den här sexappealen och hennes liksom fantastiska
framträdanden. Det var ju också skjuts i hennes karriär. Men hon ville, hon trivdes inte med det. Hon ville bort, men hon lyckades inte. Men kommer det fram någonting nytt i den här dokumentären? Ja, det, egentligen tycker jag att det inte var så mycket nytt. Utan det är ju lite på slutet där om hennes död. För det har ju spekulerats då, vad låg bakom den? Blev hon mördad? Var det ett självmord? Och så är de här bröderna Kennedy. Så hon hade ju ett förhållande med både John F. Kennedy och Robert Kennedy. Och den här filmen liksom tar fasta på det just i hennes liv, när hennes liv tog slut. Och de slår fast att de hade ett förhållande. Men det blev ju lite ohållbart i och med att det var Kubakris, det var kommunistskräck och allting. Så att till slut så säger de då i filmen att hon fick inte ta kontakt med dem och de fick inte ha någon kontakt med henne. Sen kort därefter så hittades hon död, men med en massa droger i kroppen. Så att det är lite spännande, men det är inte något sånt där att wow, en helt ny liksom teori och så här måste det gå till. Utan det är lite sånt som man har hört förut. Fast man förstår att den här dagen när hon dog, eller natten då, mellan den 4 och 5 augusti, att det fanns ett litet förspel där på dagen som antyds. Det ska inte jag nämna. Nej, du får inte spoila allting. Men och som recensent då, vad ger du det för betyg? Ja, nej men jag tycker att den var väldigt intressant att se. Jag tycker att den var väldigt välgjord. Och jag tyckte det var snyggt det här hur de använde de här banden då och gestaltade dem. Och sen de här fantastiska bilderna. Ja, 4 skulle jag säga. Sevärd ändå. Det tycker jag. Ja. Även om man har hört det förut. Tack så mycket Cissi för den här analysen av ny dokumentär om Marilyn Monroe. Nu blir det lokal.